I Matteus kapitel 6, vers 7-8 står det: "När ni ber ska ni inte rabbla tomma ord som hedningarna. De tänker att de ska bli bönhörda för sina många ords skull. Var inte som dem, för er far vet vad ni behöver innan ni ber honom om det." Betyder nu det här att vi kristna ska be så korta böner som möjligt? Eller att vi inte behöver be ofta eftersom Gud redan vet allt? Nej, om vi skulle tolka de här verserna på det sättet så skapar det stora problem, eftersom det finns många andra verser som säger precis tvärtom. Låt oss se vad Bibeln på andra ställen säger om bön. I Lukas kapitel 18, vers 1-8 berättar Jesus en liknelse för att visa att de alltid ska be utan att tröttna. Han sa: "I en stad fanns en domare som varken fruktade Gud eller hade respekt för människor. I samma stad fanns en änka som kom till honom gång på gång och sa: 'Ge mig rätt mot min motpart.' En tid ville han inte, men sen sa han till sig själv: 'Även om jag inte fruktar Gud eller har respekt för människor, ska jag ändå ge den här änkan rätt, eftersom hon är så besvärlig. Annars pinar hon till slut livet ur mig med sitt springande.' Jesus sa: 'Hör vad den orättfärdige domaren säger. Skulle då inte Gud skaffa rätt åt sina utvalda som ropar till honom dag och natt? Han lyssnar tålmodigt till dem.'" I Efeserbrevet kapitel 6, vers 18 står det: "Gör detta under ständig bön och åkallan och be alltid i anden. Var därför vakna och håll ut i bön för alla de heliga." I Kolosserbrevet kapitel 4, vers 2 står det: "Var uthålliga i bönen, vaka och be med tacksägelse." Och Romarbrevet kapitel 12, vers 12 säger: "Var glada i hoppet, tåliga i lidandet och uthålliga i bönen." Som vi kan se talar Bibeln på flera ställen om att vi ska be ständigt, uthålligt, utan att tröttna. Det som mest av allt uppmuntrar oss till att be, det är att Gud hör och svarar på bön. Men den som bara ber efter sina egna begär kan inte förvänta sig att Gud besvarar bönen. Om vi däremot lär känna Gud mer och lever så pass nära honom att hans tankar blir våra tankar, att allt det som vi vill är det som Gud vill, då kan vi lita på det ordet som står i Första Johannesbrevet kapitel 5, vers 14, vilket säger: "Och den tilliten har vi till honom, att om vi ber om något efter hans vilja, så hör han oss."